Hej, jag heter Tobias och idag ska vi visa mig på abborre på det lättaste sättet. Det första du behöver ha är en fiskebulle. Och gärna en drag med tre krokar. Och sen måste du vara här vid utlösen. Vackra utlösen. Kom så ska jag visa. Ska jag visa igen för det som var så? Okej. Och där har ni bästa sättet för att gå hand. Helt klart, tjugo.